Det er Hafsøren. Da har vi kommet ut til Hennesand da. Da er vi ute. Jeg tror det heter Notsand det her da. Da er det riktigt häftigt efter när det börjar frysa runt kusten. Så där det är jävligt läckert på de här isstrukturerna och bergen och allt vad det hör till. Men det går inga direkta vågor så vi kör långa sluta tider idag. Så jag tror att det här kommer att bli bra. Så nu avvaktar vi. Tyvärr så har jag glömt mina stövlar så jag har bara skorna. Men det är Gore-Tex skor så det ska nog gå bra. Så häng med så kör vi en stund då. Så vi går runt och kollar lite grann här. Så nu kör vi! För månen är där så det kommer bli rätt bra bild så. Så vi var ju här i höstas va? Då var det ingen is här, så nu ser det lite annorlunda ut, men då var det också måne och det är det nu också. Så det kan bli riktigt bra. Det här funkar riktigt jävla bra allt. Kör vi med det här lite stoppet idag. Det är så kallt så jag har inte någon känsel i fingrarna. Men jag gör det här bara så kan jag värma upp och sen innan jag får flytta mig dit ut igen då. Häng med nu, nu kan det bli dramatiskt. Sätt oss på röven. Här då. Innan molnen och innan molnen gick in i molnen. Det är väl inte det optimala ljuset men jag tycker ja det blir bra, jag är nöjd med det här ljuset i alla fall. Det är jävligt kallt. Det vill jag förmedla bilden och det kommer jag nog göra. Så vi ska gå runt och avvakta och se om vi tar lite intima bilder och grejer nu. Jag ska komma ett dit. Så vi fortsätter lite grann och utforska. Vakta lite grann så vi får det här blå-lila ljuset. Det kom lite tidigt idag bara för att reka lite grann och bara hitta en plats då. Som jag tycker ser riktigt bra ut. Så vi går runt lite och reka och kolla. Och vänta så får vi se hur det blir. Hafsøren.
sängarna har de mot isen. Jag ska väga några bilder här nu då. Nu ska vi avvakta. Jag ser om det blir den här blå lila himlen. Ja, det jag söker lite grann idag då. Eftersom det är jävligt kallt. Det brukar kunna bli där när vi är klar. Och så har vi faktiskt fått upp månen. Men den kommer att stiga och stiga och stiga. Så jag misstänker när den här färgen på himlen blir av det här blå lila då. En månad för högt upp. Men vi kollar lite grann. Jag ska ta en kompensation där och den jag stått och spana in så. Men vi ska ta en bild här först. Så vi kör på lite grann nu då. Tiden börjar komma till sitt slut då. 10:04. Snart är det time. 20 minuter och halvtimme. Vi har ryka här i horisonten in i viken här för att det är vatten varmare än luften. Så vi får se hur det här slutar. Kan bli rätt fränt det här då. Jag tror vi ska byta kompositionen. Så nu ska vi klättra ut. Glida ut. Hoppas att man inte glider ner i vattnet för då får vi packa ihop. Det här kallt om fingrarna när man håller på att fota på vintern. Det är väl kanske 12-15 grader kallt nu bara. Men det är så jävla fuktig luft eftersom havet är öppet. Så det känns kanske som 30. Om du skulle åka upp till fjällvärlden. Så jag har ju varit där flera gånger och så har det varit kallt. Jag tycker inte alls det är kallt. Det blir kallare efter kusten. Men de här bilderna de blir riktiga höjdare. Trots att det inte är så jävla mycket moln. Så. Avvakta en stund får vi se här nu då. Nu är det riktigt blå och lila där i horisonten ser ni. Alla om och men så fick vi faktiskt jävligt bra ljus och bilder. Det såg tungt ut ett tag. Men vi avrundar väl den här kvällen lite snyggt då. Med ett snyggt månsken som ni ser och blå lila himmel som vi sökte efter. Jag får tacka för mig så hörs vi nästa gång. Vart det vet vi inte. Så hej då!